Ullared i Maritas ekonomiska kris berättar om skulderna gått åt helvete. Marita Söderström talar ut om den ekonomiska krisen. Räkningarna väller in och ingenting blir över. Gått åt helvete, berättar hon för Hänt. Det har både varit ris och ros i livet för vår folkkära Marita Söderström, 80, på senaste tiden. På det positiva planet har hon träffat kärleken i Lasse Westerlund, 78, och förälskelsen växer sig starkare för varje dag. Men fysiskt har det varit kämpigt för Marita. På senaste tiden har hon nämligen tampats med en rad besvärliga åkommor. Till exempel har hon problem med ögonen, ryggen och knäna. Marita Söderströms tuffa ekonomiska kamp. När Hänt når Marita berättar hon dessutom att ekonomin inte heller är riktigt bra eftersom de tufft är när hennes enda inkomst är pensionen. Ja, det är tufft, för varje krona som kommer på kontot är bra eftersom man får sådana utgifter. Utgifterna som Marita talar om är bland annat räkningar för de många mediciner hon behöver för att må bra. Dessutom tvingades hon i våras att köpa en permobil för 17 000 kronor då hon inte längre kunde gå som vanligt. För att få in lite extra pengar gör Marita videohälsningar på tjänsten Memo, något hon tycker är väldigt kul. Hon berättar att hon nyligen fick två förfrågningar, men innan dess hade inkorgen ekat tom i 2 veckor. Men videorna betalar inte räkningarna, förklarar hon. Ja, jag får väl 100 kronor per gång, så det är inget överflöd precis. Var tvungen att ta lån för sina skulder, åt helvete. I våras var Marita tvungen att ta ett pensionärslån för att bli av med sina skulder på över 170 000 kronor. Hon fick lyckligtvis hjälpen hon behövde, men att betala tillbaka lånet är inte heller enkelt. Jag tog ju pensionärslån och tack och lov att jag gjorde det. Annars hade det gått åt helvete. Men man får ju betala ränta och så, och sen ska de ju ha tillbaka de där pengarna, säger Marita. Men man får ju lite extra utrymme, tillägger hon. När Hänt sedan frågar om Lasse någon gång hjälper till med den tuffa ekonomiska situationen förklarar Marita att de delar på de gemensamma räkningarna, men deras privata ekonomi håller dem isär. Nej, Lasse har skött sitt och jag mitt, avslutar hon.